Christer Pettersson pekas alltså på nytt ut som Olof Palmes mördare i Stig Edlings dokumentär. Själv hade han ingen lust alls att uttala sig idag när Edling besökte honom i hans bostad. Istället gick Pettersson till angrepp. Christer Pettersson var hemma i sin bostad i en Stockholmsförort idag när Stig Edling och hans tv-team ringde på. Hej Christer, det är Stig Edling. Hej. Hej Stig. Varför åkte ni hem till Christer Pettersson egentligen? Eftersom vi i filmen anklagar honom för mordet på Olof Palme, så var det viktigt för oss att få hans kommentar till de nya uppgifterna som vi presenterade i filmen. Men när Pettersson insåg att teamet hade kameran igång blev reaktionen våldsam. Sluta för fan! Det är det där, vad fan! Du får inte missa mig igen! Visa en meter den filmen. Då ska jag bomba dig. Pass! Vad tänkte du på? Varför gjorde du inte det? Varför vill du hålla så smygfilm? Passen! Du ska länge sedan, vi drar tillbaka. Va? Du! Kom igen! Ska vi träffa lite? När han såg kameran då blev han fullständigt rasande. Och då försökte jag förklara på honom att jag ville liksom ställa frågor och vi ville föra oss för. Men han lyssnade inte, han blev först vansinnig och rusade rakt mot mig för att slå ner mig helt enkelt. Och då grep den här livvakten in och skyddade mig då kan man säga med. Så han blev ganska illa slagen.